I kvällens fredagsbio visar vi en amerikansk långfilm från 1997 med den amerikanska sångerskan Jennifer Lopez i huvudrollen. Hon spelar den amerikansk-mexikanska sångerskan Selena i en film som är baserad på en sann dramatisk berättelse. Klockan 21 börjar den. Nu är det tid för Bumerang. Lägg ut! Lägg ut! Lägg ut! Välkomna tillbaka till Bumerang. Här finns det fyra glada kamrater som ska hjälpa till att tävla i att komma ihåg vilket år det är vi söker. Och de fyra glada kamraterna, det är i 50-talslaget två veteraner faktiskt som har varit med här tidigare. Katarina Hulting och Peter Settman. Nu kallade jag er för veteraner, jag hoppas att inte det känns jobbigt på något sätt. Nej, jag tar inte till upp. Hur känns det för dig? Nej, men jag är väl äldst här så att jag tycker det känns lite jobbigt faktiskt. Men, men å andra sidan har jag ju så mycket rutin och livserfarenhet. Det är väl jättebra, och jag tänker på dig Peter, det måste ju vara skönt att få känna som veteran någon gång. Absolut. Ibland önskar jag att jag till och med vore lite antik, men det kommer kanske under programmet kommer. Ge det några år. Old boys kunde man också säga, men det vet jag inte om ni hade tyckt var så kul. Nej, old girl hellre då. Ja, det känner jag också. Hellre old girl. Ni kommer i alla fall få väldigt starkt motstånd av, ja, man skulle vilja säga nybörjarlaget, men det stämmer kanske inte riktigt. Vi har Josefin Sundström och Adde Malmberg. Fast, då ljuger jag lite, Adde, eller hur? Förlåt, jag hör inte. Jag är lite gammal, jag hör. Ja. Jag sa att du ljuger lite, för du har ju varit med tidigare. Ja, visst har jag väl det. Jag har lite svårt att minnas, men jag har en känsla av att jag känner igen situationen på något sätt. Ja, jo, vi har träffats. Men jag känner inte igen min medtävlande. Nej, hon är ny. Hon är ny, ja. Väldigt ny är hon. Ja. Hon har knappt varit med under de här åren som vi kommer att prata. Nej, jag kan inget om svartvita gubbar. Nej. Det är klart, då, blir det, då kommer du att uppleva problem då och då, men då kan du ju luta dig mot Adde. Det är ju inga problem. Svartvita gubbar, det tror jag han det klarar. Det kan jag. Alltså, det är min specialitet faktiskt, svartvita gubbar. Just. Är det? På vilket sätt då? Vill du? Ja, jag tycker om schack. Och... Det är därför jag har på mig sån här topp idag. Mm. Men du är inte gubbe, Josefin. Du är inte gubbe. Nej, just det. Nu är det så att ni kommer få se årtalsfilmer där vi har klippt ihop mode och politik och ja, allt möjligt. Och vi börjar på en gång och jag undrar, vilket år är det här? Det ska inte förnekas att detta är ett problem. Uppenbarligen så finns det någon tradition eller någonting annat som gör att de är mer benägna att snatta och stjäla cyklar och tvätt och vad det är för någonting än andra flyktinggrupper. Invandrarminister Birgit We Shall Overcome Friggebo om Kosovo-albaner. Detta år när vi ser Mats Ronander i tv-programmet 7-9. Och visst är det programledarna Claes Åkesson och Kattis Ahlström som hjälper till med kompet. Vi blir allt mer medvetna, från att sortera sopor till att handla kravmärkt. Men lite klurigt är det ju. Var ska man lägga plast? Ja, detta är ju ingen chans. Vi är ju helt säkra på detta. Helt säkra. Så svarar ni. Såklart. Om det är rätt så är det 5 poäng. Vi ska se hela filmen. Den fortsätter här. Var ska man lägga plastmuggen och var foliet efter morotsjuicen? Hur som helst, det är ekomodet som gäller. Oblekt, naturligt och strävt. På tv slår Anne-Frid Lyngstad ett slag för maskar i hushållskomposten, men det verkar väl lite väl naturligt, eller? I Stockholm är jag född. Där har jag min familj. Thomas Eriksson
Jan från Huddinge, ja, alltså Orup, han hävdar att han vill bo i Stockholm och etta på Svensktoppen blir han under våren. Ja, och Svensktoppen fyller för över 30 år i år och både Kent Fennell och många artister vill slå ett slag för detta viktiga kulturarv. De får inte ta bort det, det tycker jag. Nej, det är klart, och det ska se precis likadant ut om 30 år också, tycker jag. Samma låtar ska ligga kvar. Utan Stig Malm hade svenska språket varit fattigare. Men det där ordet som slutar på stim, det har jag aldrig sagt, säger Malm. Han förnekar det, men jag har andra källor som bekräftar att han har sagt det. Jag vidhåller att jag tycker det är högst rimligt att han ber Sveriges aktiva kvinnor om ursäkt. USAs president har ännu inget W-namnet, men George Bush heter han. I Japan roar han sina värdar med att ramla under bordet. Säkerhetsmän rusade till. Efter någon minut kunde presidenten resa sig och till och med skämta om att han bara ville ha lite uppmärksamhet. De chockade gästerna skrattade och applåderade. J.O. Waldner vinner OS-guld detta år då Eva Rydberg visar sig vara minst lika vältränad. Ska vi se? Vi tar lite tid för oss här. Ja. Nu står det, ni är säkra på det där eller? Ja. Ja, jättesäkra till och med. Vi är övertygade närmast. Det står lite olika, där står det 92, där står det 93. Vi är säkra på att de har rätt. Nu är vi det, men det nu var vi inte när vi satte upp det. Jag kan tala om att rätt svar är just 1992. Gud vad det är. Två poäng till det. Då kan jag säga att 50-talslaget jag börjar helt enkelt med nu. Ja, det går fint. Det håller oss alltså på 1992. Mm. Den 20 augusti landar vi vid. Då sändes det allra första avsnittet i en serie som man nog kan säga har sänds ett par avsnitt sedan dess. Faktum är att det har blivit Sveriges Televisions mesta långkörare. Så här lät det då. Ja, det är ju Rederiet förstås. Farlig kryssning heter det här första avsnittet. Och titta här då, seglar rollinnehavarna förbi. En del har man totalt glömt. Och där, Bert-Åke Varg känner man ju igen. Se där, kommer de allihopa. Och båten, en stor och pampig sak, stävar över vatten. Ja, till exempel så kommer man inte ihåg den här mannen som kommer alldeles där, Mikael Persbrandt. Att han var med, det mindes man inte. Ja, jag tänker fortsätta då med er 50-talslaget. Det blir ju så, nästa vår så blir det ju landsorg i Sverige. Då ska det sista avsnittet av Rederiet sändas. Snyft. Hur många avsnitt har man då kommit upp i? Det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga, jag vet. Men ni får faktiskt inte bara det, ni får en till på en gång. Gabby Stenberg, hon var med i det första avsnittet och hon är fortfarande med. Men hon spelar inte samma roll. Hur kommer detta sig? Jag har hört någon siffra om att, det är, att de nästan var upp mot 500. 400 någonting. 464. Jag kan säga så här. Bara för att vara lite bussig så godkänner jag en marginal på 25. Okej, okay, jättebra. Tack. Det hjälper verkligen. Jag vet. Det har inte sänds under sommarmånaden. Nej. Det har sänds 40 om året. Ja. Blir det då nästa år? Blir det då 8. Hur långt är det här programmet? Ja, det pågår och pågår och pågår. Och Gabby Stenberg svarade vi på förra gången vi var här också. 300, men där någonstans tror jag. 400. Säg 400. 400 avsnitt. Och varför? Varför valde Gabby att inte vara med? Det vet du som är personlig vän med henne. Vadå, hon valde att inte vara med? Alltså, det var så, frågan. Hon så hade en annan roll. Nej, just det, men alltså, de skrev ut och in henne igen. Ja, så kan man kanske uttrycka det. Eller, ja, eller något sånt. Ja, man gör det. Alltså, hon var med i början. Spelar hon inte sin egen syster eller något sånt där? Jag kan inte min Rederiet, men spelar hon inte sin egen syster? Att hon var någon syster. I det här programmet ställer man inte frågan utan man svarar. Ja, just det, detta är inte när man retoriskt blir folk. Det tycker jag vi säger. Vi svarar. Hon spelar sin egen syster. Ja, det tänker jag ge rätt poäng för det gör hon. Jaha, det var ju roligt. Hon hette nämligen från början Eleanor. Ja.
Elinor hette hon från början och sen dog hon och så kom hon tillbaka som Beatrice, sin egen syster. Och så sa hon 400 avsnitt, det får ni inte rätt för. Utan den delen bollar jag över till Adde som har koll på detta. 550 avsnitt. Ja, det är också fel kan jag säga. Inte, alltså 318, vad säger ni om det? Ja. Jo, vi kommer på att säsongerna är kortare än vad vi tror. Jag tror räknar lite här. Så ja, det precis. Lite. Det är det man ska använda. Men vi någonstans vi räknar med reprisen också. Mm. Ja, ja, nu förstår jag hur ni tänkte. Men det kan jag inte heller godkänna. Men ja, alltså, ni ska få en egen fråga. Oh, ni får en egen såpafråga kan man säga. En riktig, riktig, verklig såpa skulle man kunna säga. A real one, som de säger i England. Det handlar faktiskt om ett engelskt äktenskap med problem. När det började för 6 år sedan så var de då 26-åriga ungdomarna som de sa i sjunde himlen. Idag så grubblas det mycket över här om både mamma och pappa kommer att vara med och fira den sistfödda dotterns 2-årsdag om en vecka. Och vad en skilsmässa kommer att kosta hertigen av York som får ungefär 2,5 miljoner svenska kronor om året av staten i kungliga hushållspengar som ska dryga ut lönen som helikopterpilot i flottan. Ja, det var sånt som man höll på och grubblade på i England vid den här tiden. Och det fick man hålla på och grubbla på ända fram till 1996. För det var då hertigparet av York skildes. Och nu undrar jag, 80-talslaget, vad heter de på riktigt? För- och efternamn? Ja. Fergie heter ju inte Fergie egentligen. Nej, hon heter Sarah Ferguson. Mm. Har jag från mina informationskällor fått veta. Jag uttrycker mig här som Margareta Winberg gjorde inslaget där innan. Mina källor säger. Och jag tror att gubben eller grabben heter Prince Andrew. Ja. Nu är det så här med Prince Andrew. Det är ju rätt fast Prince inte riktigt. Prince är förnamn och Andrew. Nej. Alltså de tycker egentligen inte att han behöver efternamn. Men han har ett efternamn. Så det är det jag är lite ute efter. Okej, okay, det är alltså engelska kungahusets namn va? Och det är ju då... Ja, alltså, du kan ju prata om något annat så länge så kommer jag på det alldeles strax här. Nej, nu tycker jag att det har gått för långt. Carina ska vara tyst där borta. Mm. Alltså jag kan detta egentligen. Klart att du kan. Ja, vet du vi? De heter Windsor. Det är jätterätt. Ja. Bra! Du var aldrig ens inne på Mountbatten som jag trodde att du skulle... Nej då, det är en annan släkt. Ja, det är inte riktigt en annan släkt. Pappan heter ju Mountbatten. Pappa Philip. Fast det är drottningen, vi går här på drottningens uppgifter. Det hon vill att släktnamnet ska vara Windsor. Så då får det vara så. Och jag har ju kollat det med henne så att jag visste. Ja, det visste. Det är klart att du hade det. Det förstår vi väl. Det är ju lite konstigt det där med vilka låtar som biter sig fast i huvudet genom åren. Det är ju oftast inte de låtarna som man tycker är bäst. Till exempel Arne Kvicks Rosen är väl inte den låten som man skulle sätta som etta på de bästa låtlistan. Nu ska ni, kära lag, få höra några brottstycken kan man väl säga av Evergreens från 1992. Och 50-talslaget, jag börjar med er, ni är först. Mm-hmm. Den här låten lyssnade vi väldigt mycket på 1992. Den låg 18 veckor på Svensktoppen. Och vad heter den? Den börjar så här. Ja, kan mycket kan, väl kan det vara det? Med Lisa Nilsson? Mm. Jag tycker det. Himlen runt hörnet. Säger det. Heter himlen. Ja, så heter den! Ja, vad bra! Jag tänkte att ni skulle bara få stila lite. Ni får inga extra poäng för det här. Men vem var det som hade skrivit den?
Mauro Scocco. Ja, men det är ju Sifa. Jag visste det. Det var som med Windsor, men jag... Men ja, men huvudsaken är att ni säger samma sak. Så. Ja, du tar slaget. Ja. Känner ni er spända nu? Vi är mycket spända. Toppen, för nu kommer ni att få höra en annan hit från 1992. Den låter så här och jag undrar, vad heter den? Walking on någonting, tror jag. Walking in, walking on. Du håller med, eller? Jag håller helt med. Jag kan många låtar som heter walking, men jag tror inte det är dem jag kan. Walking on... Vänta. Ja, det har ju varit fint väder idag. Och jag har sett några fina fåglar här i Pilansparken här i Malmö. Du hjälper inte din lagkamrat särskilt mycket nu. Nej, jag kan inte detta, men jag tror att hon kan det. Så att jag låter henne tänka och så avleder jag uppmärksamheten. Du vinner tid här. Jag vinner eller tid. Köper tid. Om jag inte vinner tävlingen så vinner jag tid. Ja, Josefin, jag är hemskt ledsen. Ja, man kan ju säga att jag kör till med Sunshine, men jag tror inte det ändå. Men jag säger väl det ändå, bara för att jag ska säga något. Men jag tror ändå inte det. Jag kommer inte att godkänna det, utan jag kommer bolla över till 50-talslaget som säger... Det är väl Eurythmics som sjunger, men... Ja, det kommer inte riktigt ut där. Jag vet inte, jag gör det snart. Men det är fel hål. Det är det. Förlåt mig. Jag kom på vad det var. Ja, men bara för att jag är så snäll då. Josefin, vad säger du att det var? Broken Glass, såklart. Walking on, walking on, broken glass. Walking on, walking on, broken glass. Ja. Till slut, Josefin. Okej, vem var det som sjöng då? Det var Eurythmics. Nej, det är faktiskt fel. Ja, det var Annie Lennox. Ja, det är faktiskt rätt, men då får du ingen poäng för det. Du får bara poäng för Walking on Broken Glass. För att jag var så himla snäll. Poängställningen när vi har avverkat det här första året är att 80-talslaget har 3 poäng, medan 50-talslaget har 5. Är ni beredda på ett nytt år? Har vi något val? Nej, ni har inget val. Ni har bara ert enda val är att lägga handen på stoppknapparna. Och jag undrar, vilket år är det här? Ni tycker det är snyggt mode här då? Både och. En del klär i det. I synnerhet om de är välvårdade. De får ju se ut som några eller snuskar i det. Jo, visst är det Beatles som styr vårt hår i år. Svartmånagatan! De kom ju hem till England från USA, som i sin tur präglas av rasoroligheter. Här Malcolm X. If the Klan knows that we will retaliate, that we can retaliate and will retaliate and do unto them as they have been doing unto us, we feel that that in itself will be sufficient to hold them in check. Här hemma lyssnar vi till Gunnar Wiklunds sorgsna clown. En clown som spelar glad. Det här minns jag precis. Ja. Alltså vi tycker att det är fegt att inte chansa lite. Ja, precis. Så vi kör på den linjen. Vi är modiga i vårt lag. Vi chansar sist, vi chansar igen. Ja, det där är en chans. Får vi se om du får... Just det. Det är en chansning. Väldigt vad du tyckte det var en chansning. Vi kan väl... Det är en chansning. Men det är absolut en chansning. Det är absolut en chansning. Är det en chansning som går hem så är det 5 poäng. Vi ska se vidare på filmen. En clown som spelar glad i livets sorgsna trasmaskerad. En älskad flicka fann han, fann en annan. I långt hår och slitna arméjackor börjar de hänga i gäng. Modsen förstås. Det är vespor, mycket smink och cigaretter och en tydlig protest mot vuxenlivet. I vansinnigt provokativa uttalanden som exempelvis: Ash, låt mig vara.
Chrusjtjov kommer till Sverige, men inte Jean-Paul Sartre, för han tackar nej till Nobelpriset. Det gör inte Martin Luther King. To hand over to you the insignia of the Nobel Peace Prize, the diploma and the gold medal. Diana Ross sjunger fortfarande i The Supremes, och i november detta år går deras nya singel Baby Love in på kvällstoppen och når som högst en sjunde plats. Och skidstafetten i Innsbruck blir en omänskligt spännande historia. En kilometer från mål hände det. Just när Mentoranta skulle accelerera stack Assar iväg, slet åt sig några meter som snart blev flera, och när upploppet började skymta ledde svensken med 20 meter. Och visst vinner vi till slut. Och i Tokyo går det ännu fortare. Hur den mörke, muskulöse favoriten på innerbanan lugnt och metodiskt förberedde sig, hur han när straffskottet gick behövde några meter för att accelerera sina långa, skevande ben, och hur hans medtävlare plötsligt tyckte stå stilla när lokets ångpanna fick upp det rätta gradtalet. 100 meter på 10 sekunder blankt springer Bob Hayes. Och alla dessa idrottsmän, de inspirerar oss. Dags att komma i form med TV:s hjälp. Vid någon lämplig plats stannar man av och låter hjärtat vila en stund. Under tiden passar man... Ja, vi spänner musklerna detta år då Eva Rydberg ägnar sig åt stretching i blommiga jerseybyxor. Och då ska vi se här, 50-talslaget. Mm. Är ni säkra eller osäkra? Det bygger på en inre trygghet, men det behöver inte betyda att man alltid är tuff utåt. Så det... Vad sa du nu? Han blir så djupsinnig. Det var någonting att förklä. Ja, vi är lite osäkra, men någonstans litar vi på varandra. Okej, okay. Mm. Jag förstår. Jag tänker göra pinan kort för er. Rätt svar är nämligen 1964, precis som ni sa, vilket två. Vad händer då? Du får då inte en poäng med det. Sveriges bästa liveband har The Hives kallats i tidningarna. En del tack vare att deras sångare har en fantastisk energi när han står på scen. Och han är här ikväll och ska sjunga en låt som kom på fjärde plats på listorna, på de amerikanska listorna 1964. En låt som är gjord av en låtskrivartrio som heter Holland Dozier Holland. Den ska ni få höra nu tillsammans med en svensk tv-orkester. Come See About Me med Howlin' Pelle Almqvist.
Tack så mycket. Pauline Pelle Almqvist ifrån The Hives. Och jag tänker börja med er i 80-talslaget. Vad hette gruppen som sjöng Come See About Me till en fjärde plats på amerikanska topplistan? Jag kan säga vilken låt som låg etta på USA-toppen det året. Ja, och vilken var det? Memphis med Johnny Rivers. Du kan kolla det sen. Ja, det var det jag tänkte. Såg du hur jag började liksom... jag såg det. Har jag koll? Ja, men nu var det inte det jag frågade. Nej, precis. Det var ju inte det. Man tar ju alla chanser att komma under. Okej. Jag ska komma på någon grupp som det skulle kunna ha varit 1964. Det är en grupp som bildades redan 59 och då hette den The Primettes. Jaha. Ja, det gör ju saken mycket lättare. Jag tänkte väl det. Vad lyssnade du på för musik 1964? Beatles, men det var inte Beatles detta. Nej. Absolut inte, och det var inte Beach Boys heller. Ja, Adde. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig. Jag kommer inte på något annat, så jag säger Beach Boys. Du säger Beach Boys, The Primettes, som sen blev The Beach Boys. Det är fel. Ja, det är fel. Mm. Så att jag bollar över det till 50-talslag. Nej, det känns fånigt. Nej, vi, vad ledsna de blir nu när de finns här i studion och allting. Va? The Supremes. Svaret är The Supremes. Såklart. Såklart, säger ni nu, med två. Ja. Så var det. Det blir inga poäng till något av er. Inget av laget fick poäng. 50-talslaget, ni ska få en annan fråga på just The Supremes då. Mm. De har ju haft olika sammansättningar genom åren. Men Diana Ross var med redan från början, det vet vi. Nu vill jag ha namnet på en av de två ytterligare tjejerna som var med 1964. Det är helt... Oj, vad det känns jobbigt det att, nu, att... För det ser ut som de kan. Ja, jag vet. Det känns jättetråkigt faktiskt. Ja. Komma ut med något? Det är en... Hennes kompis. Vänta då. Dianes kompis eller vems kompis? Ja, men hon gick mycket under det. Diane och din kompis kom hit. Och sen hon slutade. Det räcker inte. Nej, alltså det blir, om det inte blir ett namn av det här, så får nej, det blir inget namn. Alexandra Fishburne. Ja. <Yeah. laughs> Men du är inte helt ute och... Ja, lite ute och cyklar. Ja, lite ute som jag trampar runt. Då lämnar jag över det till 80-talslaget. Mary Wilson. Ja, men det är ja, Mary Wilson. Ja. Yes. På vilket sätt tycker du att Peter var nära? Ja, alltså, det fanns nämligen en kvinna som kom in i Supremes lite senare som hette Cindy Birdsong. Yes, ja. Nu kommer jag ihåg. Ja, det, är det tror jag inte. Ja, men det är ju Mary Wilson, just det. Ja, just det, Mary Wilson. Det kunde också ha sagt Florence Ballard, det hette den andra tjejen. Ja. Som sagt, 80-talslaget, vi håller oss fast vid 1964. Nu ni, är det dags att vakna till ordentligt. För nu ska ni få se en massa ansikten som var aktuella det här året 1964. Och jag tänker ge er en poäng för varje ansikte som ni ger ett namn till, så att säga. Jag vill att ni ska tala om vilka de här är under filmen som går. Och ja, jag prickar för, helt enkelt. Varsågod, där kommer filmen. John Lennon. Vi hoppas naturligtvis att bli större. Seo Hermansson. Jan Malmsjö. Ingrid Bergman. Marlene Dietrich. Vilgot Sjöman. Du ser. Lill Lindfors. Martin Ljung. Prinsessan Desiree. Monica Zetterlund. Och han hette, ja det är Kustjof där. Nikita Kustjof. Birgitta Andersson. Och Hatte Furuhagen. Ja. Och han som jag glömde, det var ju han nyhetsuppläsaren, vad heter han? Lindahl. Sven Lindahl. Ja, nu kan det verka som om något lag liksom har dragit iväg, men tro mig, det är högst tillfälligt bara. Det står nämligen, när vi tittar på poängen, 7 poäng till 50-talslaget mot 24 för 80-talslaget. Ja, hur ska ni kunna knappa igen det här? Det blir ju inte vana att ligga under det. Nej. Det är ni. Höll jag på att säga något dumt, men det gjorde jag inte. Nej. Alltså, vi är båda vana att vara överst. Då ska vi se. Det är noterat att du inte sa något dumt. Ja. Nej, det är... Oj, vad nära. För en gångs skull.
Nu är det så här att vi går vidare. Ni ska få ett nytt år. Tryck på knappen när ni vet vilket år är det här. Ja, detta är året då vi kvinnor tar oss ton. Fast alla hänger ju inte på förstås. För fick man då syn på en rival, man grät. Ja, jag minns min första val. Millions and millions of American voters today and this evening. Fast Sinatra här tänker varken sjunga eller kandidera. Han vill bara hylla sin kompis. Nyvalde presidenten Richard Milhouse. Du tror det på den siffran? Alltså. Nej, jag tror inte på den siffran. Det är det jag tror det. Men då kan det vara där. Vet du. Men, alltså, nej, det måste vara där. Nej, det måste inte vara där. Jag litar på dig. Det gick ju så bra sist. Alltså, jag tror ändå att det är fel, men det måste ändå vara där. Det måste... Agadins. Om jag förstår saken rätt så är det där en liten gissning. Det kan vara fel, men det måste ändå vara rätt. Precis. Säger du. Ja. Det var ett konstigt uttalande. Ja, det var något sånt där lite konstigt uttalande. Är det rätt så är det 5 poäng, annars så är det ingenting. Och det är vi tittar... ingenting. Där. Vi får se. Vi går vidare i filmen. Nyvalde presidenten Richard Milhouse Nixon. Milhouse? Hur kan man heta Milhouse? Oh, vilken prick! Och vilka nerver denna underbara flicka har. Ted Gärdestad gör nästan osannolik succé med sin debut-LP Undringar. Den toppar kvällstoppen 9 veckor i rad sommaren detta år. Jag vill ha en egen måne. Jag vill ha en egen måne. Jag kan åka till. Så kom den 5 september. 2 israeliska olympier hade mördats under natten och ytterligare 9 tagits som gisslan av 8 man ur en arabisk gerillarörelse. Den tyska polisen slog en ring runt Olympiabyn. De olympiska spelen uppsköts 1 dygn medan man förhandlade med gerillamännen. Och undrar Hula Bandula Band nu när Japan och Kina äntligen sluter fred. Ja, kanske Lasse Åberg som bjuder på detta nya kommunikationsmedel. Ja, vi stöter oss fram bäst vi kan detta år då Eva Rydberg visar upp sig i bara underkläderna. Vi slutade på året 72, gjorde vi. Ja. Det var Ulrika Knapes illgröna baddräkt som avgjorde. Den minns du. Det lustiga var att vi tänkte på 70. Nu vet vi inte om det är säkert. Nu låter som vi är väldigt säkra i det här. Men vi skrev 72 första gången när vi kvinnorna stod ute och sjöng. Hoppsan. Att jag, kände, jag var med på den demonstrationen fast jag var i en barnvagn då. Skojar du med mig? Nej. Det var inte jag som hade nappen i munnen, utan det var jag som stod och rökte en cigarett. Jag var inte gammal. Okej, där förstod jag. Jag var nästan lurad. Ja, Adde, vad tror du? 72? Vad tror du? Ja, det är 72. Alltså, det var lite Nick som blev vald 2 gånger, så jag var lite, blev osäker på det. Du var lite så här... Och så tyckte jag att han stod bredvid Spiro Agnew, och då var det 68, för att, som en vicepresident alltså. 72 var det ju Gerald Ford. Jag kan tala om att vi ska inte orera längre över det, utan vi ska ta det rätta svaret. Det är nämligen 1972. Vi ska göra så här, 50-talslaget. Du märker att vi gissar inte lika mycket den här gången. Nej. Nej, ni är lite lägre sådär. Vi håller lite lägre profil. Ja, det känns jättebra mellan oss nu. Det var lite frostigt i början, men nu är det skitbra stämning här i 50-talslaget. Ja. Så härligt för er. Plocka ner den där lilla skylten som ni har. För nu tillsammans gjorde vi det, märkte du det? Ja. Titta, tillsammans. Vi gör allt ihop. Ja, fint. Ni kommer att få se en massa människor som var aktuella just 1972. Och ni ska tala om vilka namnen är så fort som möjligt. Och jag tänker bara ta fram min penna och pricka av. Här kommer de, varsågoda. Marie Berg? Nej.
Jo, Mao Zedong. Björn Borg. Denke Myhre. Janne Loffe Karlsson. Alice Timander. Lasse Hallström. Per Gyllenhammar. Alva Myrdal. Man kom Richard Nixon. Samarbetet på hög Brezhnev, Leonel. Willy Brandt. Willy Brandt. Man faktiskt är så bunden med dagens mode. Nej, tack för mig. Lasse Åberg. Ja. Okej. Okay. Vänta, du vet. Nej, för ni sa dem inte då. Va? Nej, ni sa dem inte då. Nej, det gjorde vi inte, men de fick säga en efter. Okej, okay, säg en efter. Ja, nej, vi kommer inte på det, så lägger jag av nu. Ja. Nej. Det blev en så kallad blockering. Blockering. Det är rätt vanligt i svensk TV idag. Mm. Ja, det är väl det kanske. Mm. Den som jag tror att du var ute efter, mode, sa du. Ja. Ingrid Skrivelius. Tack. Just precis. Och sen innan dess, en kvinna med det väldigt stora håret. Ja. Det var lite svårare att se. Kerstin Dellert, vad tycker ni? Ja, jag tänkte att vi skulle ha lite musik nu från 1972. Och vi börjar med 80-talslaget. Ni ska få höra en låt som kom tvåa i Eurovision Song Contest det här året. Och jag vill veta, vad hette gruppen som sjöng den här? De sjunger fint. Ja, de sjunger jättefint. Vad heter gruppen? Vad ska vi säga? Bee Gees? Ja, Bee Gees var det inte. Nej, jag inte. Tror att jag gör såhär 50-talslaget. Den engelska gruppen? Ja. Jag var på Sergels torg och sjöng, som sagt. Och tjejer och det där, så att jag hörde inte den här. Jag säger svaret. Det går undan, blir någon bra till. The New Seekers heter de. Ja, just det, den jättegruppen. Nu kommer jag ihåg den. Just det. Åh ja, 50-talslaget, då ska ni få era låter. Jaha, just det, nu straffas man in. Nu kommer det en riktig svensk toppshit. Och jag undrar, vem var det som sjöng den här? Sofia dansar go-go heter den. Och vem var det som sjöng den? Han är clownen. Vad fan? Vad heter? Nej, det är inte Gunnar Wiklund. Inte? Nej. Det här är rätt. Sofia dansar... Ja, vad kan... Det är ju snabbt... Ja. Jag är... Om du vad gjorde du? Dansade inte du då? Nej. Vad gjorde du istället? Sjöng i kör. Jaha. Ja. Ja, du har blivit roligare sen dess. Ja, vill ni hellre ha... Nej, det är svårt. Har du någon ledtråd till det? Jag tycker någonstans att 80-talslaget har fått jättemånga fina ledtrådar. Nej, men ni kan få chansen att få ett annat poäng då. Med samma tack. Låt. Vad heter originalet på danska? Det är faktiskt en dansk låt. Därför var jag. Hela världens smil. Ja, det är fel. Men den borde säkert ha hetat så. Den hette... Rock Olle tror jag var som sjöng. Nej, det var inte Rock Olle. På danska så heter den Det är fortify möjet. Eller något sånt. Det är svung i kvasten. Betyder det. Ja. Men vad hette han som sjöng? Du valde den låten för att jag spelar curling, jag förstår. Det var svung i kvasten. Precis, exakt. 80-talslaget, kan ni komma med namnet på den som sjöng den här låten?
Nej, kan jag inte gissa på Claes-Göran Hederström. Det är ju en jättebra gissning. Ja, är det. Det är tyvärr inte riktigt rätt, men bra är den. Då skrattade du lite. Ja. Han hette Stefan Rydén, kommer ni ihåg? Nej. Nej, men det gör jag. Jo, jo, men jo. Det gör man. Ja, jag kommer ihåg Rydén. Och nu kan jag tala om att... Nu ska vi tala om hur poängställningen är. Och det är så att 50-talslaget har ju knappat in. Kommit upp i 21 poäng, men 80-talslaget leder med 24. Ja, jag tycker att ni ska få en chans till att briljera fram rätt årtal. Det kommer här. Vilket år undrar jag är det här? Well, I saw my baby walking. Det här året åker Curre Hamrin till Italien för att bli proffs. Och från Italien kommer Andrea Doria som krockar med det svenska fartyget Stockholm. Och vi ryser när vi ser mannen som visste för mycket på bio. Och förstås när vi ser de här förlovningsbilderna. Rena Hollywood det också. Bill Haley and his Comets har en rad skivor på försäljningstoppen detta år. Bland annat See You Later Alligator som ligger 8 veckor på listorna under hösten. Och mor åker på shoppingtur med Bubblan det här året då modets A-linje ersätts av Diors Y-linje. Det är tur det finns korsett. Och kanske kommer mor hem med både en låda teknik till Olle och en blunddocka till Lisa. Jag är ett mahoa och en babasjälplågare hem. Och jag har kommit vända hit från tiden på den där. Strax bortom putten bur i Indien. Inga Tidblad sörjer med hela svenska folket. Den som brukade ringa ut det gamla och in det nya. Anders de Wahl är borta. Kungsgatan den där söndagen. Mycket folk är ute och går. Ja, och som vi får gå sen. För Suezkrisen leder till olja. Om det är rätt så är det 5 poäng. Vi ska se vidare på filmen. För Suezkrisen leder till oljeransonering och förbud mot privatbilism på söndagar. Polisen har fullt upp med att stoppa syndare. Och i Melbourne laddar man för fullt för sommar-OS. Här är en av de fina arenorna. Vi får nöja oss med att ryttar-OS går i Stockholm tack vare de australiensiska karantänsreglerna. Fast det blir nog bra i Australien ändå. Fastän det ser lite grann svajigt ut. Jag startade i hårt tempo. Låg snart under kuppens tider. Men slutvarven blev en mardröm. Och när jag idag tänker på den lilla futtiga sekund som gav mig segern blir jag alldeles svettig. Och i vinter-OS i Cortina blir det 2 guldmedaljer. Sixten Järnberg tar den ena och här skrinnar en Sigge Eriksson den andra på 10 000 meter. Han slår norrmannen Kuppen Johannesen. Heja Sverige, jublar vi detta år då Eva Rydberg tagit steget ut i rampljuset. Och där har vi ett svar från 50-talslaget. Mm. Jag är ganska säker på att OS OS-året, alltså att det var 56, gick i Melbourne och ryttartävlingarna här. Ni har svarat 56. Det gjorde 80-talslaget också. Och rätt svar är just 1956. Bra jobbat. Så då ägnar vi oss lite grann åt 1956. Och jag börjar med er i 80-talslaget. 1956, det var nämligen det året som drottning Elizabeth kom på statsbesök till Sverige. Och här landstiger hon vid Logårdstrappan. Och här ser ni båten som kommer. Det är Kungaslupen som är av typen salslup kan jag meddela. Här kramas det och pussas på den svenska drottningen. Den heter salslup för att det är en sal i akten och... Där åker årorna rakt upp i vakt. Det här är faktiskt en stolthet för Sverige. Den används ju än idag när kungaparet ska storhandla på NK och när de åker på söndagsutflykter och sådana där. Den användes vid kungabröllopet till exempel och vid andra officiella ceremonier. Och nu undrar jag då, 80-talslaget. Vad heter den här kungaslupen
som drottningen åkte i. Och vad hette den svenska drottningen som fick sig en puss av drottning Elisabeth? Har vi några alternativ? Nej. Nej, vi kan börja med drottningen. Mm. För den kan vi väl. Ja, det, det var väl Louise. Drottning Louise som var gift med Gustav den sjätte Adolf. Louise. Ja, Louise som var gift med Gustav den sjätte Adolf. Det är hon det. Hette väl Mountbatten där? Ja, det hette hon faktiskt. Förut, hon föddes till och med som någonting annat. Om man vill stila så var det så. Battenberg. Ja, precis. Battenberg blev Mountbatten som sen blev Bernadotte. Men nu var det inte det det gällde. Nej. Utan det var båten. Ja, vad heter båten? Ja, men den heter naturligtvis något sånt där som... Heter? Något pampigt. Sverige eller... Tre kronor. Ja, eller Gustav Vasa. Regalskeppet eller... Vasa. Nej, inte regalskeppet, men... Vasa, slupen. Det kan ju heta Lusse. Ja, det kan heta... Ja, det var inne. Victoria kan heta... Victoria, säger ni. Ja. Ja, det är fel. Mm. Och då... Det visste vi också. Ja, det visste ni. Ändå sa ni det. Då låter jag den frågan gå över till 50-talslaget. Mm. Vad heter den här båten? Storebro 56. Det heter den inte heller. Nej. Nej, det är... Jag tror att den heter något sånt, åt det hållet som du beskriver. Så fint. Mm. Ja, då känner jag nästan chans... att jag... Det är ingen idé. Det är ingen idé. Fram svaret. Den heter Vasaorden. Amen. Så ni var väldigt nära när ni började liksom vara in och naggade på Vasa, men tyvärr. Ja, 50-talslaget, ni ska få en egen fråga. Tack. De olympiska sommarspelen 1956 handlar om hölls alltså i Melbourne i Australien. Och Sverige kom där att ta 5 guld, bland annat genom moderne femkamparen Lasse Hall, som också fick bragdguldet för det. Och nu ska jag dyka ner och hämta någonting. Här förstår ni. Här, kära 50-talslag. Har jag en liten trevlig skylt. Oj. Vilka 5 grenar ingår i modern femkamp? Förlåt, vad sa du? Vilka 5 grenar ingår i modern femkamp? Vilka 2 ska bort? Vilka 2 ska bort? Nu tror jag vi var tydliga nu. Skytte är journalist, jag tror inte att han ska... Jag vet inte. Men fäktning är väl kvar? Fäktning är med, eller hur? Fäktning är med, men ridning ska ju bort, för det gick ju i Stockholm och den här mannen var ju i Melbourne. Ja, ta bort ridning. Det står ett glas framför mig, jag säger inte ridning. Ta bort ridning. Nej, jag tror inte heller på det. Men å andra sidan... Denna gamla svenska paradgren, jag tog bort ridning. Längdhopp. Känns det bra? Ja, längdhopp är kvar. Ja. Diskuslöpning, fäktning, simning. Nej, inte simning. Ska vi ta bort det? Skytte är bort. Nej, skytte är bort. Skytte är nog bara så. Nej, skytte har jag aldrig tagit. Nej, men jo, men det är inte osäkert. Det är du som ska kunna. Ja, jag vet. Jag det är chansen. Jag ringde. Ja, du bara pratar. Jag tänk om det skulle kunna vara lite tyst. Ja. Man fick tänka ändå. Vi gör allting till... Ja, vi gör som sagt allting ihop. Ja. En gren har jag tagit så bort. Så här är när vi ska bjuda hem folk på fest också. Då är det så här, ska skytte komma? Nej, man bara börjar bli full och bråka. Ridning har jag tagit bort. Modern femkamp. Modern femkamp, en gammal svensk paradgren. Ja, det är ju det. Och då är ju inte simning aktuellt igen. Nej, vi tar bort simning. Vi tar bort simning. Jag hittade det där. Ser det ut som modern femkamp för er? Ultramodern femkamp. Pistolskytte handlar det om. Ja. Ja, men på alltså jag kan säga att det här är fel. Det blir inga poäng av det här. Det här är... Så att jag sätter lite med en och talar om för 80-talslaget. Varsågoda. Vilka 2 ska bort? Ja, det är diskus och längdhopp som ska bort. Diskus. Jag hade också sagt simning. Och längdhopp. Mm. Ser det ut som modern femkamp? Ja, det är modern femkamp. Jag kan säga att det här är rätt svar. Bravo, Adel. Bra. Det är ju militärer som håller på med sånt här. De måste ju kunna skjuta och springa från fienden och rida fort ifrån och... Simma fort ifrån och... Ja, jag vet inte allt vad de måste kunna, men de behöver aldrig hoppa längdhopp, vad jag vet. Eller? De kastar ju diskus ibland. Nej, det är inte så ofta kastar man diskus. Ja, med mer musik nu. Sveriges mest säljande skiva i februari 1956 hette 16 Tons. Det var en världshit för den amerikanske countrysångaren som hette Tennessee Ernie Ford. Här ska ni få höra den låten med Howling Pelle Almqvist. Mm.
People say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bones. A mind that's weak and a back that's strong. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. I was born one morning when the sun didn't shine. I picked up my shovel and I walked to the mine. I loaded 16 tons of number 9 coal. And the straw boss said, well, bless my soul, you load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Born one morning, it was drizzling rain. Finance trouble are my middle names. I was raised in the canebrake by an old mama line. And no, I don't wanna make me walk the line. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. Say, Peter, don't you call me, 'cause I can't go. The company store. If you see me coming, better step aside. A lot of men didn't, a lot of men died. One fist of iron, the other of steel. If the right one don't get you, then the left one will. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. Paulin Pelle Almqvist var det alltså. Tennessee Ernie Ford, nu vänder jag mig till er i 50-talslaget. Mm. Tennessee Ernie Ford hette alltså originalartisten på 50-talet. Och apropå Tennessee och apropå musik, vad heter huvudstaden i delstaten Tennessee? Jackson, Tennessee. Pröva det. Jackson, Tennessee. Det är inte rätt, vad säger 80-talslaget? Ska vi dra till med någon stad? Nej, vi kan inte, tyvärr. Nashville. Nämen. Är det sant? Ja, det är sant. Och jag kände att jag kunde inte ge några ledtrådar. Det gick inte bara. För jag som hade kompisar i Nashville. Ja, Nashville. Liksom cowboyhatt. Ja, nej, jag kände att nej, jag vill inte göra det. Det blev förligt. 80-talslaget, vi håller oss fast vid Nashville då. Countrymusikens mecka. Här startade 1925 världens kanske mest kända artistshow med countrymusik. Först i radio, sen i tv 1974. Vad heter det här programmet? Jag känner ju två stycken countrylåtskrivare från Nashville faktiskt, men... De kommer bli arga på dig. Ja, men de ser inte det här programmet i USA så vitt jag vet. Jo! Det kommer inte nu med de 10 år när det går på export. Just det. Det handlar inte om countrymusik i namnet. Det handlar om någonting annat. Man tänker nästan på Metropolitan. Man tänker på helt annan musik. Det var hjälp. Man tänker alltså, men på... den här, alltså själva lokalen där som man spelar här, det är Grand Ole Opry. Mm. Det har inte något med det att göra. Eftersom hon sa Metropolitan här, tänkte jag Opry, Opera. Skulle ni inte kunna testa det svaret? Vi svarar The Grand Ole Opry. Ja, det är ju rätt! Det var det bra! Mm.
Det betyder faktiskt nu att det finns inga fler poäng att tävla om. När vi summerar den här tävlingen idag så har det gått oerhört bra för bägge lagen. Oerhört bra. Nej, men vilken fin psykologisk infastning. 50-talslaget, 23 poäng mot 80-talslaget, 33 poäng. Det går ju väldigt fort om man har roligt så. I andra program så kan man tävla om stora fina bilar och miljoner pengar och sånt. Strunt. Men du sa ju att i det här programmet så tävlar vi om fina skivor. Och då tänkte jag, den här, vad tror du om den? Den är till dig, Josefin. Ja, fantastiskt. Du heter Carola i andra namn. Ja, den är till din. Det här finns Mickey och Främling och några andra toppenlåtar. Den får du. Ja, alltså jag skulle vilja ta den här då till dig, Adde. Det är Gyllene Tiders Flickorna på TV2. Den tyckte jag var trevlig till dig. Jag skulle passa Katarina bättre, tycker jag. Nej, hon är ju en jaha, sån. Ja, hon är ettan också. Nej. De två får ni. Här tänkte jag till dig, Peter, för att du är så lite dålig förlorare på något sätt. Men du får en skiva med Supremes. Känns det som en dålig förlorare? Nej, alltså det jag möjligtvis tyckte var att de fick väldigt mycket ljud. Ja, det kan man ju faktiskt inte att de har det. Det är inget problem. Nej. Här får du The Supremes, den är till dig. Och den finaste... Vinylskiva. Och där var den finaste. Den kommer Katarina få. Det är Kenneth and the Knutters med olika fina låtar som Jag kan ta dig i min sidovagn och... Ja, såna där. Det är den jag brukar sjunga när man ska somna. Så det är det så? Ja. Härligt. Vill ni så ses vi i Bumerang om en vecka, fredag klockan 8. Hej då så länge! Nu för tiden toppar hon de flesta hitlisterna och hennes filmer är oerhört populära. Hon kallar sig även för J-Lo, vilket är en förkortning av namnet Jennifer Lopez. Strax ska vi se henne i den film som blev hennes stora genombrott. Den sanna berättelsen om artisten Selena.